Nu ska vi titta på vad som händer när man multiplicerar och dividerar ett komplext tal med talet i. Och det komplexa talet som vi ska använda oss av här är z som är lika med cosinus för en vinkel v plus i gånger sinus för en vinkel v. Och då är det alltså z skrivet i polärform. Lägg märke till då här att absolutbeloppet av z som vi har kallat för r nu, alltså absolutbeloppet av z, är lika med 1 i det här fallet. Och om man börjar med vinkeln z och tittar hur den ser ut i det komplexa talplanet, eller det komplexa talet hur det ser ut, då innebär det att vi har en vektor som är längden 1 som är vriden en vinkel v. Och då kan det komplexa talet z se ut så här. Och då har vi alltså vinkeln v där och längden på den vektorn är 1. Absolutbeloppet är 1. Den här vektorn ska vi nu multiplicera med i, men då måste vi börja med att skriva talet i polär form. Och för att göra det så kan vi titta på hur i ser ut i koordinatsystemet eller det komplexa talplanet. Och då har vi den imaginära axeln och vi har den reella axeln. Och när det gäller talet i så har inte det någon reell del, utan vi har bara en imaginär del. Och i polär form så innebär det att vi har en vektor som pekar rakt uppåt med spetsen precis vid i där. Och då har vi en vektor som har enhet eller längden 1 och den är vriden en vinkel som motsvarar pi halva. Där pi halva då är lika med 90 grader. Längden på den här vektorn är 1, vilket innebär att i polär form ska det tal som är kallat för r som motsvarar absolutbeloppet av i vara 1. Samtidigt som argumentet, alltså den vinkel som vektorn är vriden, argumentet för i vara pi halva. Och då kan talet i skrivas i polär form som att i är lika med 1 gånger cosinus pi halva plus i gånger sinus för pi halva. Och när vi ändå håller på så kan vi titta också hur vektorn minus i ser ut i polär form. Och när den vektorn, eller komplexa talet i ser ut, så innebär det att vi har en vektor som har längden 1 som är vriden tillbaka 90 grader i det här koordinatsystemet. Så vi har minus pi halva som argument och då hittar vi vektorn minus i där. Och även den har då absolutbeloppet 1, men argumentet nu är minus pi halva. Så talet i skrivet i polär form blir då cosinus med minus pi halva plus i gånger sinus för minus pi halva. Och det här kommer vi att behöva alldeles strax. Nu ska vi titta på, till att börja med, hur vi multiplicerar vektorn z med talet i. Och då skriver vi i ordningen i gånger z. Och då utnyttjar vi nu att vi vet hur man multiplicerar komplexa tal i polär form. Och det man gjorde då, det var att vi multiplicerar absolutbeloppen. Men båda de här två komplexa talen har absolutbeloppet 1. Så vi får 1 gånger 1. Och argumenten adderades sen när vi multiplicerade i polär form. Och då får vi cosinus v som vi hämtar därifrån plus argumentet för i som var pi halva. Plus i och så har vi sinus och så får vi samma argument, alltså v plus pi halva där borta. Och då är vektorn i z klar. Det vi ska titta på då, det är vad som händer grafiskt eller geometriskt här. Den här vektorn i z eller i gånger z, den har absolutbeloppet 1. Det vill säga absolutbeloppet av produkten där är lika med 1. Då har vi en vektor som ligger i den reella delen 1 där. Och som sen ska vridas först en vinkel v upp dit
Och sen lägger man till pi halva. Vi ska alltså fortsätta vrida den här vektorn i en vinkel som motsvarar pi halva. Och pi halva, det är ju samma sak som 90 grader nu. Och då hittar vi produkten där, alltså i z. Så slutsatsen då, i det här fallet när vi multiplicerar z med i, det är att till att börja med så bevaras absolutbeloppet. Vektorn där blir alltså inte längre. Men det som händer, det är att vektorn z som vi hade från början där, den vrids en vinkel framåt, eller positiv riktning. Och den vridningen som är åt det där hållet, alltså argumentet ökar, är plus pi halva, som ju också är lika med 90 grader. Och det är det som händer när vi multiplicerar en vektor z med i. Nu ska vi också titta på vad som händer när vi istället har en division med i. Alltså vi ska ta z och så dividerar vi det med i. Den här kan vi faktiskt skriva om till en multiplikation. Om vi skriver det här som z genom i och så förlänger vi med i genom i. Då får vi z gånger i dividerat med i kvadrat. Som ju är minus 1. Samtidigt så kastar jag om de här nu. Och skriver i gånger z dividerat med minus 1. Och det här är lika med minus i gånger z. Och där ser vi också varför vi tog fram vektorn minus i, som är precis vektorn i vinklar åt andra hållet. Och det gjorde vi då därför att om vi tar vektorns, eller det komplexa talet z, och dividerar med talet i, så kan vi istället då multiplicera z med minus i, som då är samma sak. Och det är bra därför att vi vet hur vi multiplicerar vektorer. Vi multiplicerar nämligen de absolutbeloppen, men vi har absolutbeloppet 1 där, också för vektorn minus i, multiplicerat med absolutbeloppet 1 där, så vi får samma absolutbelopp. Men argumenten vid en multiplikation adderas. Så vi får kosinus för v plus argumentet för minus i, som ju är minus pi halva. Och då vänder jag på det där. Jag vänder på de där två. Plus i, och så har vi gånger sinus v plus minus pi halva. Och plus och minus kan vi ersätta med ett minustecken, och då får vi cosinus för v minus pi halva plus i gånger sinus för v, och samma sak där, minus pi halva. Det vill säga z dividerat med i innebär att vi får en vektor i polär form som har absolutbeloppet 1, men som ska vridas tillbaka 90 grader från vinkeln v, eller från vektorn z där. Så vi ska börja med att vrida upp till v och sen tillbaka 90 grader, eller pi halva. Och då hittar vi vektorn som är z dividerat med i. Och det var samma sak som vi såg här uppe, som minus i gånger z. Och det var ju det vi utnyttjade nu när vi bestämde den kvoten. Så slutsatsen blir att när vi tar ett komplext tal z och multiplicerar med i, så behålls absolutbeloppet. Vektorn blir alltså inte längre. Däremot så vrids vektorn z pi halva i positiv riktning. Eller vi kan säga att argumentet ökar med pi halva. Medans i det här fallet så blir också vektorn lika lång, alltså absolutbelopp behålls. Men i det här fallet så kommer vektorn z att vridas åt andra hållet med en vinkel som motsvarar minus pi halva. Alltså vi vrider tillbaka minus pi halva. Och det är samma sak som en vridning bakåt 90 grader. Eller så kan vi säga att argumentet minskar med pi halva.